så var vi i Danmark. Boja efter medröjne, hon 15 minuter försinkad. Men det ganska heldigt att det över i Danmark till att som smart med passar som är väck. Och att det fann där en hogg med 1 i det. Och så lägger hogg med 3 till Danmark här. Så jag måste få ett fyrbusspass från politinen och skaffa passmynt som det i han. Heldigvis så hade Miriam och Jannes öppna hår. Hon var sera vinnerlig och ville hjälpa mig, så att det bjöds de släckte, det är inte uppe. Så vi fick en passmynt, vi fick färg ut politiet och jag nådde väster. Jag kom i Dragon Security 20 minuter och en flåtfarskola i SD. Så could have been worse. Nu är vi så i Danmark. Jag vill få till nu och möta Gubjörk och så går lejen till Kiev. Och så gör vi så till Tel Aviv. Israel. Alla som Gubjörk säger Israel. Floffar var så vackliga kallt. Så det var dejligt att komma ut 30 grader nu. Vi är friskt in av bein. Ukrainian Airlines är absolut inte att bemälla. Så försöker vi göra fyrbilspassen och då finns jag uppe i halslöjve. Så nu ska vi börja med mina taskor och så färrar vi på uppdelelse. No, what are we having? This is authentic hummus in Japan. It's called al-pasta. It's the oldest and the best one in the country. And by being one of the best hummuses in the country, it's technically one of the best hummuses in the world. So, again, stop talking. Nu är vi i Jaffa Port. Den gamla bojarbarsen. Där vi är the best hummus in the world. Och för att dricka sådär te. Drink some tea now. Det är så cirka 30 grader på nu. Och det är fuktigt. Men det vill bli helt att lugga. Så. I have a suggestion. Let's go up and have tea with a view.
vi Jaffa en samma för vi explora. Det är bara stadigt vi Jaffa port. Så vi bara till att checka det nu och mejla fruktlöst kallt. Ja, inte kallt, men bearable. Libris. Och det är svackliga flott längst. Kamera, men det är alltså jävla flott. Breathtaking. Shade. Paff, jag tror också hostel syster där och där är det. Snägar hur hovafär till Tel Aviv, så går vi då mega anbefalla stället. Super internet. Superfritt folk. Vi har bara bor samman vid 15 folk ur Kina och Texas, India, and so on and so on. Så Abraham Hostel. Vad händer Diego Björk? Allt ute. Vi skulle få åka en grads öl som vi får för att logga in. Som vi får för att logga in. Check in i hostellet. Så var det happy hour, sad hour, final call, last call, off duty, girls night, boys night, last kind of ever night. Alltså är han då? Bru. On smakar makrel. Jag är vanligtvis väldigt glad för makrel, men jag kör ju väl från mat aldrig. Helt det? Jag vet inte om hela kursen ens du säger det. Alright, nu sitter vi i mexikanska restaurant och det är det burrito och Guðbjörg kommer här så här som drar nacho cheese. And we're also sitting here for the first time in the video with Yotam. And Yotam, how are you doing? Terrible. Why do you ask? Well, the medal battle final is tomorrow. What can we expect? Horrible bands, horrible music, horrible people, and mostly horrible judges. Perfect. Great. Now you know Yotam. We're going to Jerusalem tomorrow before the battle. And until then, we're going to eat some really good Mexican food, actually. It's actually amazing. Really surprising, actually. Really surprising. First time I eat here, it's right next to the Abraham Hostel, and it's awesome. Yeah. So, all right, we'll leave you alone until we go to Jerusalem tomorrow. And Yotam will tell you a lot about the history of Jerusalem. And I'm gonna trick him into telling you the history of Israeli metal as well. That will be easy. Cool. See you guys tomorrow.